klart. Ett. Två. Kör! De är iväg i kvällens andra lopp. Snabb ut nummer 6, Sobel Foto, till ledningen följd av 7, Esta. Som tredje nummer 2, My Little Sparrow. Galopper i kön för 1, Freddy Seco. Galopp även 8, Speedy Desideria. Nummer 6, Sobel Foto, i ledningen när vi strax ska ur den första svängen. Har ett par längder till andra hästen, nummer 7, Esta. Sedan följer på innerspår som 3-2 My Little Sparrow. Ledande 6, Sobel Foto, upp mot 500 meters passeringen, halvarvet 18,3. Framåt via tredje spår, nummer 4, Digital Science, som är på väg för positionen först i andra spår när vi har 2 varv kvar. Först i andra spår just nu, nummer 5, Alfa Sippon, som nu får andra utvändigt. Då 4, Digital Science, har landat först i andra spår. Tredje utvändigt har 10, Global Underwriter. På innerspår som fjärde följer 3, Suarez. Längre ner i andra spår har vi fjärde utvändigt för nummer 12, Katie Vampus. Femte utvändigt 11, Quiet Beauty. Varvet gick på 18,9 på ledande 6, Sobel Foto, som har 1500 meter kvar. Leder med 4, Digital Science, utvändigt. I rygg på ledaren 7, Esta. Galopp 4, Digital Science. Först i andra spår har vi då nummer 5, Alfa Sippon. Där bakom andra utvändigt 10, Global Underwriter. Tredje utvändigt nummer 12, Kado Vampus. Där bakom i fjärde utvändigt 11, Quiet Beauty. Ledande 6, Sobel Foto, närmar sig passeringen 1500 meter, kommer dit på kilometertiden 18,6. För den står billigast in i klassen. Den är rätt så billigt in i loppet och har ju då ett springspår mot värsta hotet som är Underwriter. Våldstart, det är också, det är en identisk proposition. Ja, det är väl helt enkelt delat som vi kallar det för. Nio Mr. Crane är struken och då säger Sören, vadå? Ja, men det är ju då lång vila och lite småskador, tror jag i alla fall. Så att, och den hade ju lite tråd med fin SJ-skavgörare som gjorde debut. Jag går ju igång lite grann på ägaren där. Eftersom jag har ju känt honom sen i alla fall. På ledande 6, Sobel Foto, där framme som har längden till nu bra gåendes 10, Global Underwriter, som är uppe utvändigt och pressar. Nummer 6, Sobel Foto, försöker ta emot press från 10, Global Underwriter, som har grepp i andra spår och är på väg att ta över. Nummer 10, Global Underwriter, med grepp när det var 300 meter kvar, lite drygt invändigt, försöker 6, Sobel Foto, att komma tillbaks. Reg nummer 10, Global Underwriter, med klart grepp när vi kommer in för upplopp. Nummer 10, Global Underwriter, ser ut att avgjort, har mindre än 200 meter kvar. De jagar bakifrån. Ja, just nu 6, har vi Sobel Foto kommer tillbaks. Det gör även invändiga 7, Esta längst in. Grepp kort för mål för Björn Goop på 10, Global Underwriter. Strukna hästar i lopp 3, nummer 4 och nummer 9. Första start som sagt nummer 5, klockan 18.20. Alldeles strax ska vi få tipsinformation av Nestor Sören Englund. Mycket varmt välkomna hit. You call me all friendly, telling me how much. Me with your question.
you're unbelievable. Resultat i lopp 2, pinnpokalen, debutantstejen här segrade nummer 10, Global Underwriter Björn Goop. Tvåa blev 6, Obel Foto, Peter Untersteiner. Trea blev nummer 7, Esta, Carl-Johan Jeppsson. Ordningsföljd 10, 6, 7. Segrande Global Underwriter är uppfödd av Global Farm AB Nacka, av AB Olgupex med flera, tränad och körd av Björn Goop. Vi hälsar kretsen kring Global Underwriter hjärtligt välkomna fram till prisutdelningsceremonin i vinnarcirkeln. Ner dit, varsågoda. Gratulerar. Tack. Är det lite roligare när man kan stammen så väl som du kan med den här hästen, med tanke på att muskot mamma? Desto mer man vet om en häst, desto roligare är segrarna, tycker jag. Hur rolig var den här segern? Ja, men det var kul för den häst som inte haft alltid haft så lätt liksom. Det har varit mycket strul med honom och så där, och han har varit sen och vi har varit tålmodiga och vänta och sen så när då äntligen liksom får vinna, det är klart att det blir lite extra glad. Vad har man känt i honom? Jag har känt att han har haft kapacitet men har varit väldigt rullig och omogen och inte orkat med sig och utan behövt haft tid helt enkelt. Lågklass, det var lång distans. Var det en tanke att det här loppet kommer passa vår häst perfekt? Nej, utan det låg mer att det låg bra an i tiden och visserligen en del sanning är det du säger, för att han känns liksom än så länge lite mer stark än vad han är snabb. Hur är läget med Goop en sån här sommardag? Ja, men det är bra. Solen skiner, det är varmt och skönt. Jag tycker det är väldigt skönt. Grattis. Tack. Björn Goop vinner med egen tränare Global Underwriter. Segrifiering i lopp 2, pinnpokalen, debutantstejern, nummer 10, Global Underwriter, ägd av aktiebolaget Olgupex med flera, tränad och körd av Björn Goop.